Kluvna hårtoppar. Fruktis balsam för torrt och skadat hår med aktivt fruktkoncentrat stärker håret och ger det näring på djupet. Fruktis balsam, det är bevisat. På bara 7 dagar reparerar och slätar Fruktis från Garnier ut det skadade hårstrået. Från rot till topp. Fruktis balsam från Garnier gör håret dubbelt så starkt och extra glänsande. Håret strålar med förnyad kraft. Fruktis balsam, garanterat av Laboratoire Garnier.